Varje år anmäls i snitt 30 000 fall utav misshandel mot kvinnor. Cirka hälften av dessa sker i en nära relation. Mörkertalet beräknas till 80%. Bestämmer din pojkvän vad du ska ha på dig? Brukar din pojkvän kontrollera din telefon? Får du träffa dina vänner när du vill? Bestämmer du över din egen ekonomi? Behöver du hjälp? Eller känner du någon som behöver hjälp? Vi finns här för dig.